Yes. Jag hade en fin instegsfråga här som har lite att göra med digitalt versus traditionellt, med de stora jättarna egentligen. Är traditionella medier Apples, Googles huvudsakliga mediemix, eller handlar det om att medieinvesteringarna digitalt är så svåra att mäta? Alltså, i Apples fall så finns det väldigt mycket underlag som jag delar som säger att det är deras huvudsakliga mediemix. Och det finns också en anledning till att det är att kontaktkvaliteten på de kontakterna som är i de typerna av medier är idag bättre än de digitala kontakterna. Men som sagt, som jag sa innan, är att en kontakt är bättre än ingen kontakt. Men de har hittat sitt sätt att uppträda utifrån det de vill kommunicera, och de vet var det tar fram sig bäst. Så att därför så är Apples huvudsakliga mediemix idag TV, utomhus och print. Och så tror jag att vi måste hålla isär. Vi pratar liksom om digitalisering. Men det är ju egentligen en massa olika innehåll. Det ena är digitalisering av din affär. Sättet du gör affärer med dina kunder. Mm. Och där är det tveklöst så att det finns en digital utveckling på alla sätt och vis. Det är lättare att köpa, det är lättare att ha relationer och så vidare. Men sen har vi en digital kommunikation för. Och det är inte så att de är liksom ett till ett vid den relationen. Jag kan ju säga att många av e-handlarna idag är ju stora annonsörer i traditionella medier. Mm. Därför att det driver trafik till din sajt där du sen kan konvertera kunderna att de köper dina produkter. Mm. De ser ju det direkt på sin sajt, ja. Att det händer grejer när vi gör reklam i TV. Okay.